lägga glaset någonstans? Ta bort termosen, Peter! Var är jag? Tände till. Det var en dropp. Vad bjöd du på? Det var en droppa sprit bara. Wow! Vadå? Ska för fan inte pissa där? Vadå? Vadå? Åh! Oh. Peter! Ja? För fan, du pissar ju på mattan, fattar du väl? Du pissar på mattan, fattar du? Peter? Ja? Du är äcklig. Du pissar på mattan. Ja. Alltså, du vill inte höra det här. Det här, alltså, ärligt talat, håll i dig nu. Ja. Det här är det värsta. Det här är mardröm för dig. Vet du vad allt det här pappret är? Nej. Det är Jakob som har tagit vara efter dig. Du stod på knä och pissade rätt ut på golvet. Och nu skojar du. Jag skojar inte. Ja. Ta i pappret och känn vad det är om det är pisslukt. Nu måste du skoja. Jag skojar inte. För du stod... Du hade stått så här, Jakob, bara stod och pissade. Ja, men nu... Jag lovar! Jag svär på min mors grav. Ja, men har jag gjort det så måste jag ta livet av mig. Åh, oh, jag vet. Du har stått och pissat rätt ut på mattan. Men lägg av. Lägg av. Men Gibby. Men Gibby. Du har stått och pissat på golvet. Allt det här är ditt piss. Därför ligger allt papper där. Jag försökte liksom prata med och du bara... Mm. Tittar du upp? Ställer vi på huk, var på den snorren, den djupen, börjar ana oråd. Det är skoj. Och bara, Peter, du kan inte göra och börja pissa. Men Gibbe, du, it's a nut night. Yes. Det är skoj. Jag måste ju slå ihjäl dig annars. Jag måste ju slå ihjäl alla vittnen. Ja, men du, börja med dem då. Börja med 150 000 människor. Jag vill inte ens prata om det. Ja, det kommer ju ta... Det kommer ju ta år för mig att glömma det. Det kommer ju alltså, det är inte ens år. Det kommer ju, jag kommer ju aldrig glömma det, om det är ett faktum. Det var ju kul att skratta åt det första 20 minuterna man fick höra talas om det. Men när man inser att det är ett faktum... Det är ju på riktigt inte kul, så är det bara.